Hej! Johan på Inet här. Välkommen till vår datorskola. Idag ska vi prata Ryzen. Ryzen har ju AM4, vilket är en annan sockel än AMDs tidigare AM3. Och har en annan hålbild. Därför kommer vi att prata hur man först installerar processorn. Men sen hur man installerar kylare på den nya hålbilden. Innan vi börjar med det. Så vill jag punktera att man ska ha bra ESD-skydd innan man sysslar med sånt här. Vi börjar med processorn ni processorer har, som ni ser, pinsen utåt. Och dessa ska in i de här hålen då, på moderkortet. Innan man gör detta, så ska man se till att vara lite försiktig. För de här pinsen är lätta att böja. Sen så ska man öppna den här mekanismen, så här. Och hitta pilen på processorn, samt pilen på moderkortet, som är här, på det här fallet. Och sen sätta ner så att pilarna överensstämmer med varandra. Vi för ner processorn. Och sen så fäster vi byggen. Nu var processorn monterad och det är dags att montera kylaren. Som sagt så har ju AM4 en ny hålbild. Vilket gör att man inte kan använda samma kylare som på AM3. Den vanligaste sättet på AM4 är att man använder så kallad clip-on-teknik. Vi har färdiga brackets för clip-on på det här moderkortet. Och då är det att man ska fästa härifrån uppåt. Är du osäker på hur du monterar din kylare. Så rekommenderar vi att du alltid kollar i manualen för exakta instruktioner. Innan jag monterar kylaren skulle jag vilja visa hur clip-on-tekniken funkar. Lite mer praktiskt. Det är alltså att man hakar fast här underifrån. Sen kommer man ha själva kylaren här. Sätter fästanordningen ovanifrån. Och skruvar ner. Så kommer trycket hamna på processorn. Principen är den samma oavsett kylare. Men utförandet kan skiljas åt. Då var det dags att installera kylaren. Vi vill kunna överklocka lite, så vi har valt ett slutet vattenkylningssystem. Den här modellen heter Corsair Hydro H110i. Och är väldigt bra på att hålla låga temperaturer. Och lite tips är ju att inte glömma att sätta på fläktarna på radiatorn. Innan ni kör igång med överklockning. Men vi, vi hoppar rakt in och kollar på hur man monterar kylaren. Vi fäster monteringsbygen på kylaren. Vi börjar med att stoppa ner processorkylaren över processorn. Så håller vi trycket här. Så att den håller sig rak. Sen ska vi komma under med den här flärpen. Så vi hakar fast. På detta viset. Ovanifrån här sen, så ska vi börja skruva. Innan vi spänner åt fullt där, så kan vi börja göra likadant på andra sidan. sista vi gör är att skruva åt. Lite på varje sida åt gången. Så att vi inte snedbelastar hela kylaren. Så där, ja, Då har vi monterat en AM4-processor och en kylare till det. Inte särskilt svårt, ska jag säga. och Vi hoppas att ni kommer att ha riktigt kul när ni själva gör det. Vill ni se fler datorskolor från oss, så är ni välkomna att subscriba på YouTube-kanal. Har ni frågor, ställ dem i kommentarsfältet nedan. Annars, följ oss på sociala medier och ha en riktigt bra dag. Hej!